Ja, Kalle, två mål från din klubba. Du låg bakom mycket idag. Ja, nej, men det var skönt att stänka dit några. Det var länge sedan jag gjorde ens två mål i en match, och det var superskönt. Vilket viljemål det såg ut att vara det andra målet där, när du stånkade fram och satte dit klubban. Ja, nej, den där skulle in. Det var ganska öppet mål, så jag försökte väl bara egentligen kasta mig och försöka få in den där i mål. Så det var skönt. Vad har du att säga om själva matchen? Nej, jag tycker vi gör en rätt stabil match ändå. Bra i 60 minuter, en lite slarvfel här och där kanske, som, men de skapar inte speciellt mycket, tycker jag. Och vi har mycket bättre energi idag, både i båset och på isen, tycker jag. Vi har haft de föregående matcherna här, så men skönt. Vad hade ni pratat inför matchen? Nej, men just det, att kommunicera mycket med varandra och komma ut med bra energi, och oavsett vad som händer så pushar vi varandra och ja, ända från start liksom, och det är lite där vi har fallerat tidigare. Du säger att vi hade bra kontroll under 60 minuter, ändå så blev det så pass jämnt som det ändå blev. Ja, nej, det är väl för att vi inte är tillräckligt effektiva egentligen. Jag tycker vi borde ha gjort betydligt fler mål. Vi har en massa lägen och skapar väldigt mycket och är mycket nere i deras anfallszon, eller vår anfallszon. Så det är väl därför det blir så jämnt. Just effektiviteten, hur är det någonting man liksom tränar på, så att säga? Ja, det är väl någonting man försöker bli bättre på varje dag. Och jobbar mycket på det på träning. Men det är så där, det kanske sätter sig i huvudet lite. Men ja, det är någonting vi jobbar på varje dag. Och det är väl någonting som förhoppningsvis kommer mer och mer. Det är skönt var nu att vi återfick tre poäng efter två tunga förluster. Nej, men det är superskönt såklart. Och nu har vi någonting att bygga på och ta med oss inför nästa match här, så det var superskönt för alla, tror jag. Vad tar vi med oss till nästa match som är borta mot Modo? Nej, men just det här, energin framförallt. Pusha varandra hela tiden, vi vet att vi är ett bra lag och kan vi bara jobba hårt och ge varandra energi, så tror jag nog att det är framförallt där vi ska ta med oss, så det kommer att bli bra. Stort tack för ikväll. Tack.